morgon YouTube och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är onsdag morgon, eller det är egentligen inte morgon, klockan är 11. Grabbarna har precis gått och lagt sig och jag ska nu sätta mig och jobba lite som vanligt när de går och lägger sig i de här 2 timmars pausen. Men jag måste också vika tvätt och fixa massor med sådana grejer. Nu innan de gick och la sig så har vi varit ute och lekt och myst. Och sen har jag även rensat deras garderob i hallen. Det såg ut så här. Nu innan jag sitter med och jobbar så ska vi hänga upp tvätt, om den är klar. Jag tror kanske inte att den är klar. 1 minut kvar. Så vi ska hänga upp det, sen sätter vi oss och jobba. Så nu har jag suttit här ett tag inne på kontoret och fakturerat och betalat massor med fakturer och men, sådana grejer som jag också måste göra. Nu tänkte jag skulle försöka ringa min mamma. Vi har inte pratat sedan september förra året. Jag är en sån. Jag är envis. Jag tycker egentligen att det är hon som borde höra av sig. Men samtidigt känner jag så här, fan, jag vill bara lösa den här skiten. Jag tycker det är jättetråkigt och jättejobbigt. Och mamma har ju liksom inte träffat grabbarna sedan de var 4 månader. Hon har träffat dem 2 gånger och de var 4 månader gamla. Och jag vet att hon inte kommer att höra av sig. Men jag vet att hon vill. För att jag känner min mamma. Men så jag känner bara typ att det är jag som måste ta tag i det här. Så ska jag våga ringa henne. För jag ska ju åka upp till Norrland nästa vecka. Så då tänkte jag att vi måste ses och prata. Och som får träffa grabbarna och vi måste liksom ses och prata öga mot öga. Inte bara över telefonen och försöka lösa det här liksom. Så jag tror jag tar och ringer henne nu. Ja, nu ringer jag bara. Tryck upptaget. Vad betyder det? Nu kom tipptapp. Jag har slängt iväg massor med skräp. Okej, mamma ringde upp mig. Precis när jag höll på att fixa med tipptapp. Så nu ringde upp henne en gång till. Varför ska det här vara så svårt att ringa sin mamma? Hallå? Hej mamma. Gråten i ögonen. Men alltså, det är som att det är 100 kilo som har lättats från mina axlar. Det var verkligen ett rätt beslut att ringa. Och jag är så glad att jag gjorde det. Nu har Lorenz vaknat, men inte Leo. Han ligger fortfarande och sover. Så nu ska jag snart göra lite lunch åt dem. Och sen till mig också. Och efter det så kommer Sofie hit och ta hand om grabbarna. För att jag ska åka in till stan och Kenzo ska till frisören. Han, Miranda var där förra veckan med Louie. Han var så söt. Så det ska bli så spännande att se hur Kenzo ser ut i eftermiddag. Nej.
Vi äter lite kyckling med curry och ris som jag gjorde för några dagar sedan. Var det gott? Vad då för någonting? Ja, men absolut. Mamma. Ja. Jag ska bara. Loren, ställ ner tallriken. Duktig du är. Nu har Sofie kommit. Det spöregnar ute. Så jag kommer i regnjackan. Sitta! Hitta! Vi måste ta en förebild på hur du ser ut egentligen. Ska du bli snygg nu, Kenzo? Kenzo, du är fortfarande lika långhårig. Kenzo fick inte bli klippt. Nej, Kenzo fick inte bli klippt. Han har alldeles för mycket tovor i sin underullspäls. Så vi måste tossa ut det innan vi kan göra fin frisyr på honom. Ja, mer! Kom. Oj. Det ser lite trillar. Men du fick en tvätt och skön i alla fall. Mm. Och vi rakade lite på hans mage och sådär. Men och nu har hon inte hon några tider. Förrän jättesent, så jag funderar på om jag kanske måste klippa honom själv. Det kommer gå åt helvete. Och så kommer man hem till värsta bullganerna plus middag på spisen och i ugnen. Helt fantastiskt. Sofie är en mästare i köket. Det ska bli så spännande. Och här har det här skett. Nu medan jag var borta. Där står han. Han har alltså tagit bort all den gamla trallen. Herregud. Åh, herregud. Åh, herregud. Väldigt trevlig kväll. Förutom att Kenzo inte blev klippt. Men annars har det varit en väldigt trevlig afton. Alltså sjukt god mat Sofie hade gjort. Nu ska vi ta en dusch. För jag har bäddat rent i sängen. Mm, då får man inte lägga sig skit i. Då får man inte lägga sig skit i. Då måste man gå och duscha. Och sen måste jag ta hand om den här tvätthögen. Och vika den också. Så vi ses imorgon bitti. God morgon gänget. Jag håller på att sörpla i mig lite kaffe. Och är hemma med grabbarna hela dagen. Idag har vi inga planer. Jag säger alltid det. Inga planer. Nej, men idag har vi inga planer. Mer än att jag ska försöka jobba lite när de sover och fixa lite grejer. Men det jag har gjort i alla fall. Vi ska ju åka upp till Norrland i helgen. Så mysigt. Så det jag har gjort nu är att faktiskt börja småpacka. Eller i alla fall lagt fram det jag tänker att jag ska ha med mig. För jag kommer att vara där uppe i 2 veckor. Alltså jag längtar så mycket. Det ska bli så himla mysigt. Och bara få ta en paus från huset. Och för grabbarna få lite miljöombyte. Och träffa massor med släkt och vänner. Och bara ha det allmänt gött. Lite av det jag ska med mig. Jag tänker att jag kanske måste ha med mig lite mer. Eller så får man shoppa där uppe. Det kan man också göra. Men det tänker jag att i alla fall jag ska lägga i en resväska. Och jag tar nog en väldigt stor resväska så jag får plats med både mina grejer och grabbarnas grejer. Så det är väl egentligen det jag har gjort nu. Klockan är typ 9:30. Vad gör ni för någonting då? Va? Mera! Mera vadå? Mera. Men du har ju en fin krisp. Vad gott! Vill du också ha en fin krisp? Ska vi fixa det? Oj. Steppis. Här har vi krispy. Krispy.
är så besviken att Kenzo inte fick klippa sig. Han har ju väldigt mycket päls. Och nej, inte Mati Kenzo. Han har ju även underhull och sen har han täck hår. Och det är underhullen som har blivit liksom lite tovad. Och han är inget fan av att borsta. Så att frisören var väldigt såhär, nej jag vill inte göra illa honom. Så att det får jag göra. Men jag tänker nu också, för att hon har inga tider. Och jag har inte tid att åka och göra det. Så jag kommer nog få klippa han själv. Miranda gjorde det sist och det var jättebra. Så vi får se om jag kanske ska orka mig ta an det den här gången. Vad gör ni? Är ni små bebisar? Kan inte ni gå längre? Det ska bli så himla spännande att visa för er vad vi har tänkt göra här ute vid altanen. För att nu har ju Fredrik tagit bort den gamla trallen. Och i helgen kommer ju den här grävmaskinen. Och tanken är att nästa vecka har Fredrik semester. Men han ska vara kvar här i huset och fixa med altanen medan vi är uppe i Norrland. Och självklart kommer han dokumentera allt och filma det också. Och alltså det är så spännande. Jag hoppas den hinner klart till 30-årsfesten. Närmare. Nu har grabbarna gått och lagt sig. Nu ska jag visa er mina go-tos här i sommar. Nu är det semestertider för säkert alla er som inte har ett sommarjobb eller så. Och alltså, jag tycker att det är så himla viktigt att preppa inför sommaren. Och jag har preppat genom att beställa från Apohem. För den här delen av videon är i samarbete med Apohem. Ni vet att jag har haft samarbete med dem tidigare. Jag älskar verkligen det här nattapoteket. De har så sjukt mycket olika varor. Och väldigt snabba och enkla leveranser. Vilket jag också uppskattar. Att de kan skicka ända fram till dörren här hemma. Det är magiskt. Slippa ta sig någonstans. Speciellt nu när vi inte har någon bil. Eller något. Och jag är hemma med grabbarna själv. Då är det så himla smidigt att bara få det hemskickat. Och som vanligt har jag en superbra rabattkod till er som är MIMI20 som ger er 20% rabatt på köp över 250 kronor. Och det gäller inte på modermjölksersättning eller på redan nedsatta varor. Men det finns ju så mycket ni kan använda de här 20% på. Alltså blöjor, plåster, alltså you name it. Det finns allt där. Idag tänkte jag visa er lite favoriter som jag har just nu inför sommaren. De här har jag velat prova så länge. Det är de här raw ballsen från Katrin Sutomjärskas märke Clean Eating heter den, tror jag. Alltså de här har jag hört så himla gott om. Och jag försöker ändå hålla mig nyttig och hälsosam. Och det här är ju perfekta grejen att ha med sig på sommarens utflykter och picknickar. Kokos, citronboll och chokladboll. Mums! Det som jag tycker är så himla bra med Apohem är att det finns liksom, det finns blöjor. Det finns raw balls, snacks. Det finns alla de här superfoodsen som jag älskar. Acai-pulver, macka-pulver, spirulina. Alltså det finns liksom, det finns allt där. Självklart, blöjor. Alltså, vi förbrukar ju väldigt, väldigt mycket blöjor. Så att jag beställer massor med blöjor. Från det här märket Minstingen. Jag tycker de här är helt okej ändå. De är så sjukt prisvärda. Och eftersom det går väldigt mycket blöjor hos oss så måste man tänka lite ekonomiskt. Sen även fast grabbarna äter ju säkert de här råbollarna jag har köpt, så har jag köpt lite roligare snacks till dem också. De här har vi aldrig testat. Det är fruktstänger med smak av päron och jordgubb. Det här ska bli så himla intressant att få dem att testa de här. Det är med dadlar, inget tillsatt socker, rik på fibrer, från ett märke som heter Castus.
också perfekt att ha med sig. Ja, men på stranden eller på picknicken eller vad man nu ska göra. Bara att ha någonting att snacka på. Det är mitt tips till alla er mammor där ute. Eller nyblivna mammor eller ni som är gravida. Ha alltid med er snacks. Period. De här hittar jag ju också. Mumsisar från Babblarna. De här kommer ju grabbarna älska. Vad vore sommaren utan skrapade knän på barnen? Vilket gör att man måste köpa hem ett family pack med plåster. Det här är alltså vanliga plåster. För att alltså, jag får ju så mycket skavsår på sommaren också. Så att vi måste ha massa plåster hemma. Men även lite så här Disney-plåster. I ett sån här family pack. Sjukt smidigt och bra. Sen har jag ju beställt också, eftersom vi ska upp till Norrland. Vi har ju inte jättemycket mygg här nere i Stockholm. Vi har lite grann. Men myggen sätts inte på mig så mycket. Det är mer Fredrik. Alltså de älskar Fredrik. Men jag köpte med oss myggspray. Så att myggspray från Salubrin kommer verkligen rädda våran 2 veckors semester där uppe. Också en annan sak som jag som mamma verkligen har anammat från Fredriks kusin, sa det här till oss innan grabbarna kom. Använd babypuder. Och vi bara, ja men vi testar. Alltså babypuder har räddat vårat liv. Alltså det är inget skämt. Grabbarna har aldrig haft en röd rumpa, aldrig någonsin haft något eksem, aldrig någonsin, nej men alltså det är liksom, de har alltid haft mjuka, fina rumpor. Och vi använder alltså babypuder varje dag, varje gång vi byter blöja, eller de har badat eller någonting, för att det torkar ju upp, alltså de behöver aldrig gå och vara blöta nere i blöjan. Det finns ju massor med olika babypuder, men det här är mitt och Fredriks absoluta favorit från Natusan. Det är, alltså det räddar oss också. Det är verkligen hur bra som helst. Sen har jag ett annat tips. Är ni på stranden och ni vet, barnen badar, det är sand överallt. För att få bort sand på typ armar, alltså händer, bena, fötterna innan man sätter på de skorna, använd babypuder. Jag lovar, testa det och skriv till mig efter att ha testat det, för det är magi. Och nu när man ska strutta runt i bikini och baddräkt hela sommaren, så köpte jag hem en sån här. Det är sån här intim cooling balm. När man liksom rakar bikinilinjen och inte vill få några röda prickar, då är den här awesome. Också perfekt sommargrej. På vintern skulle jag inte kunna bry mig mindre, men när man går runt liksom, ja men på sommaren i bikini, så är den här hur bra som helst. Sen mitt i allt har jag beställt hem lite knäckebröd också. För det tänker jag, alltså jag har inte testat det här knäckebrödet. Och jag har också hört sjukt bra om det här. Också från Katrins märke Clean Eating. Så det här ska vi verkligen också testa. Och ta med upp till Norrland. Också så här, vilka har ett knäckebröd på ett apotek? Alltså det är hur bra som helst. Och som vanligt massor med våtservetter. För det går ju åt väldigt, väldigt mycket våtservetter hemma hos oss. Så glöm inte koden MIMMI20 som ger 20% rabatt på så mycket bra grejer. Handen på hjärtat, bästa nätapoteket. Som sagt, väldigt mycket varor. De har väldigt bra priser. Och de har även jättebra leveranser. Snabba, trygga och enkla leveranser. Så nu tänkte jag käka lite lunchfrukost och även sätta mig och jobba lite grann. Och ta lite vitaminer. Det här med att jag är hemma hela dagarna och ger dem lunch, mellanmål, frukost, middag. Alltså min inspiration. Jag har noll inspiration. Det känns som att de äter samma hela tiden. De är ju supernöjda så. Men jag känner mig som en dålig mamma som inte ger dem lite variation. Och alltså det är så svårt när man ska liksom hitta på både lunch och middag 2 gånger om dagen liksom. Så idag blir det köttbullar, gräddsås och makaroner. Så de ska käka nu. Sen kommer faktiskt min kompis mamma över, så ska jag hjälpa henne med hennes hår lite grann. Men ingen verkar gladare än de här ändå. Att hon får äta köttbullar, sylt och snabbmakaroner. Sylten, ja. Ja, men stoppa i munnen. Så gör man. Vad duktig du är. Är kladde i pannan. Kan det vara för att han vill ha en köttbulle där? Nej, inte mera. Det är inget kul. Mera. Nej. Dags att färga. Vart bjuden på riktigt god marängpaj. Och bullar. Han vet att det är skit på gång. Jag ska ta fram lite godis.
ser så fin. Hur snygg blev du? Du blev inte bättre än så. Vad har ni gjort? Den kan inte flytta på. Va? Grabbarna har precis ätit middag och badat. Så nu ska de snart gå och lägga sig. Men vilken mitt batteri? Oh, nej. Jag måste byta batteri. Så, nytt batteri. Så jäkla skönt att jag både fick fixa middagen och sen äta klippa Kenzo som ni såg. Det var ändå... Det var ändå ganska bra faktiskt. Han ser ut som ett litet lejon. Fredrik kommer ändå hem ganska sent. Han slutar 7. Sen tror jag att han ska jobba över lite. Så jag tror att jag måste färga min utväxt idag. För att vi åker ju som sagt till Norrland. Som jag sagt flera gånger. Men jag vill få det fixat innan det. Och då är typ den här kvällen enda kvällen jag kan göra det. Så jag tror att när jag grabbarna går plats så måste jag färga min utväxt. Det blir mycket hårfix i den här vloggen. Är det någon som har bajsat? Hatar att göra det här själv. Men jag tänkte bara göra en fuskis och köra det som syns här och där. Jag orkar inte göra hela. Vet ni vad det värsta med det här? Alltså vad jag tycker är det värsta med det här. Det är inte själva färgandet. Det är att man måste tvätta håret. Ni som har följt mig länge vet hur mycket jag avskyr att tvätta håret. Jag gör aldrig det. Var tionde dag typ. Men det här måste göras. So let's go. När vi ändå håller på kan jag passa på att färga mina ögonbryn. Jag kommer tyvärr inte hinna göra det hos Miranda. Miranda, som ni vet, säkert är mästare på ögonbryn. Jag skulle verkligen behöva gå och tråda och färga hos henne. Men det hinner jag inte. Hon ska ju också upp till Norrland så jag kanske får be henne ta med grejer. Så hon får hjälpa mig där. Oj, vad mörk jag ser ut nu. Det är nyfärgad. Jätteskönt. Både att få ögonbryna och håret färgat. Nu innan Fredrik kommer hem så tänkte jag att jag skulle passa på att redigera lite på den här vloggen. Det är också för att jag måste verkligen ha helgen fri till att försöka plantera om det jag vill göra. Och även... vad var det mer jag skulle göra? Ja, men hjälpa till med grävmaskinen och hålla grabbarna i schack och sånt där. Så jag tänkte att jag liksom hela tiden små redigerar så att jag bara på lördag kan lägga upp den så att ni får den på söndag. Det gäller att planera. Mm. Jag tror även att Fredrik ska köpa med sig lite mat hem för att vi orkar inte laga mat idag. Det är inte en sån dag idag.
Det här är flera timmar senare. Vad är klockan? 23. 23:41. Och det är dags för middag. Erik jobbade väldigt... Kan du ta med ketchup? Ja, jag måste också vara. Fredrik jobbade över sjukt länge. Vad sa du? Jag pratade med kameran. Att du jobbade över sjukt länge. Nu ska vi käka. Så vi ses imorgon bitti. We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. Ooh. I never thought I'd ever be stuck by you. Oh, watch me dancing in the colors, lightning, blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we need, right? Watch me. Det känns som att vi har två tonåringar hemma. De sover så jäkla bra nu. Alltså så ska man inte säga. För då kommer det hända något skit. Men de går ju och lägger sig 7 på kvällen. Och nu vaknar de 8 idag. Av sig själv. Det är ju fredag morgon. Vi har gjort oss lite smoothie. Och grabbarna... Vill du ha mer? Grabbarna äter gröt också. Idag... kommer Agnes, min agent, hem hit faktiskt. För att jag måste hjälpa henne sätta om hennes löshår. Och jag hinner liksom inte åka in till salongen någon gång. Så hon får komma hit istället. Så Agnes kommer hit runt 11 typ. Så jag ska hjälpa henne med det. Och sen kommer grävmaskinen idag. Fredrik ska hämta den efter han slutar jobbet. Så spännande. Och jag känner mig så lugn i kroppen, för att jag har jobbat undan allt som jag behövt den här veckan, så jag inte behöver sitta med någonting i helgen typ, och det känns så jävla skönt. De älskar ju verkligen den smoothien jag gör på morgonen. Idag hade jag i banan, ska vi äta lite gröt emellan, banan, havregryn, fryst mango, ärtproteinpulver, jordnötssmör och havredryck. Vill du ha mera smoothie? Ja, men jag fixar det. Oj! Oj, oj, oj. Vill du ha mer smoothie? Vill du också mera? Men skulle jag äta lite gröt då? Har ni gått och lagt er igen? Gud vad mysigt. Men säg inte till er pappa att ni är fortfarande napparna på er. Lovar ni det? Ja. Håller ni det som en hemlighet att inte säga till pappa? För det där är ju alldeles för mysigt. Gå och lägga sig igen efter frukost. Jävlar hörni, nu kommer vår lilla grävare. Fredrik skulle egentligen hämta den, men de valde att... lämnar den själv till oss. Gud vad skönt. Och snart kommer ju även Agnes. Och sen ska även Alex komma hit också. Och vara lite lekledare. Medan jag fixar Agnes hår. Undrar om han måste backa in. Nu kommer han. Vad gör ni för någonting? Är det lampan? Om jag får nappen kanske du kan säga. Nej, det är för tidigt. Jag vill mysa en liten stund till.
Nu jäklar. Pappa är där. Det här betyder att vi har kört in med grävskopan. Hur går det? Fan vad smukt.